Nu en speciell sång från Henry Kramonster. Och nu brukar jag sjunga en vaggvisa för Ivor. Åh, det kan jag göra! God natt, farewell. Jag vet vad vi kan sjunga. Du har nått ditt mål. Dags för en monstersnark vrål. Blunda nu. Blunda nu. Blunda nu. Lilla Ivor. Vänta. Det finns en sak till som vi måste göra. Tända Ivors nattlampa. Se Henry Kramonster på Disney Junior. Magin börjar här.